Jag kan inte bygga den där. Jag har inte tillräckligt mycket med pengar. Så jag sänka priset på den här. Och så får jag in mer pengar för att göra det. Ja, så. Där är jag. Det. Jaha, Doris. Hallå? Ja, nu ska det smaka bra med elvakaffe. Vill du kolla? Jag har precis byggt färdigt min labyrint här. Du har inte byggt någonting. Du leker att du bygger. Ja. Ska vi se det? Jag leker inte alls. Jag har byggt här i datorn. Kom och titta istället. Du får ta lite näskaffe själv. Du kan ta lite vatten och värma i mikron, för jag hinner inte. Mikro? Hinner inte? Allt ska gå så fort nu för tiden, va? Ingen hinner varken tänka eller förstå någonting. Alla bara rusar blint framåt. Men framåt, Doris, kan vara bakåt. Jo då. Fort kan vara långsamt. Och du, Doris, vissa saker måste man sitta ner på en stol för att kunna förstå. Ja, men jag sitter ju här. Jag menar, sitta ner i lugn och ro utan att ha någon tv eller dator som flimrar framför ögonen. Ska vi se? Du, jag spränger den här labyrinten. Jag ska se. Du, om jag bygger en ny berg-dalbana på 30 sekunder, då får jag extra liv. Mikrovågsugn är icke bra för kroppen. Nej. Någon måste sätta stopp för utvecklingen. Ja. Och den är någon är jag. Ja, man får självlysande tänder av mikrovågskaffe. Visste du det? Du kan inte sitta framför den där skärmen hela dagarna. Du måste också ut och röra på kroppen, Doris. Men alldeles nyss så sa du att jag skulle sitta stilla. Och nu så säger jag att jag ska gå ut och röra på mig. Hur ska du ha det? Du förstår mycket väl vad jag menar, Doris. Jag menar att du ska stänga av det där spelet och gå ut och röra på kroppen. Jag ska bygga en hamburgerrestaurang där. Precis där bredvid den här. Du, man får surbenet av att sitta inne hela tiden. Visste du det? Ja, vad är surbenet då? Surben? Jo, det ska jag ta om. Det är otäcka saker. Man får stora, variga hål på benet. Ja. Och så får man fyrkantiga ögon också. Mm-hmm. Varför det? Jo, man får fyrkantiga ögon, förstår du. Om man sitter och tittar på en skärm hela dagarna. Ja, förr i tiden, förstår du, Doris. Förr, då var vi ute och rörde på kroppen. Ja. Vi samlade rötter och vi fick friska, starka tänder som vi slet av rötterna med. Så här. Ja, det var tider det. Men nu, Doris, nu kommer kropparna att förändras. Jo då, alla som inte sätter stopp till utvecklingen, de kommer att få stora, gigantiska huvuden och avmagrade armar. Avmagrade armar. Vi ser. Kan inte du bara titta nu när jag ska bygga en racervattenbana? Kan inte bara titta en liten stund, snälla Gösta? Nej, du. Dra om för dig, Doris, att jag vill inte ha fyrkantiga ögon. Nej, jag ska ut och använda min kropp, gräva djupa hål och få muskler och styrka. Det är min stil det. Adjö. Sådär. Ja! Yeah! Jag har fått pris för världens roligaste nöjesfält. Då ska vi se. Jag måste sluta nu i alla fall. Men jag ska bara få den där flaggan också. Där kan bygga en spöktunnel. Fyrkantiga ögon. Han är larvig. Och avmagrade armar och ben. Fyrkantiga ögon. Broder Jakob, sover du, hör inte klockan, hör inte klockan, ding ding dang, ding ding dang. Och nu ska jag sjunga den på syriska. Akun Jakob, Akun Jakob, dami skjut,
damiget. Luxe matte sage, luxe matte sage, ding ding dang, ding ding dang. Jag heter Arsham och jag är 9 år. Nu ska jag säga det på persiska. Man är som Arsham och var nosala med. Ett och två, ja. Hej, jag heter Jan och så är jag 8 år och jag tycker om att spela tennis. Jag har spelat tennis i 2 år. Jan och spelar tillsammans med 4 andra killar. Nu byter de om innan träningen. Ja. Koncentrera dig på att träffa bollen framför kroppen. Så ja, en gång till. Fötterna. Ett och två, ja. En till. Ett och två, ja. Riktigt bra där, Jonas. Bra träff. Byte. Oskar. Till forehand. Nu. Ja. Ja, riktigt långt det där. Backen. Det finns 2 olika slag som heter backen och forehand. Ska vi visa dem? Här låtsas vi att jag har bollen. Jag har bollen. Och så börjar jag härifrån. Här ska man hålla. Lite så. Boom! Och sluta här. Forehand. Och det här är backhand. Vi släpper ner bollen och så. Det svåraste är att pricka mitt på racket. Vi måste pricka här. Här i mitten måste vi pricka. För annars gills det inte. Det är det svåraste. Nu säger jag. Klara. Färdiga. Spring! Kom igen! Snabbt, snabbt, snabbt. Den här träningen går ut på att så fort som möjligt springa och hämta alla tennisbollarna. Det är bra att vara kvick i fötterna när man spelar tennis. Så, bra sprungit. Man måste vara snabb. Det är det enklaste. Det är den första nummer 1-regeln. Vara snabb. Ja, nu när du ser att bollen kommer så tittar du på den och försöker hinna. Där framme med träffen. Och inte smatcha det så att det blir i handleden. Utan bara trycka emot framåt bara. Kom igen. Okej, då börjar vi då. Hur blir man riktigt bra på tennis? Man måste träna på tennis i många år. Tills man kan träna på tennis ända till man blir 25 år. Det är då som man blir proffs. Sist av allt plockar killarna ihop alla bollarna. De har 30 sekunder på sig. Med tennisen, det är väldigt kul sport. Det kan alla barn prova på. Det tycker jag. För det är väldigt roligt att lära sig. Doktorn har semester stängt. Min mailadress är doktorn.data@www.se. Ja. Oh,
Ska vi se ifall jag kan få tag i doktorn på det här sättet istället. Ska vi se. Datadoktorn. www.se. Nu ska vi se ifall det händer något här. Där är ju doktorn. Hej doktorn. Vad roligt att ses. Hej Doris. Jag är på semester i Bolivia på andra sidan jordklotet. Jo, men som tur är så kan du nå mig så här. Vad har du för problem? Jo, så här. Alltså, Gösta, han säger att man får jättestort huvud om man sitter för mycket framför datorn. Och jag har ju ganska stort huvud och taniga armar och ben. Och då undrar jag ifall det beror på att jag har suttit för mycket framför datorn. Jag tycker att du ser ut precis som vanligt, Doris. Precis som du ska se ut. Och så säger Gösta att man får fyrkantiga ögon. Stämmer det? Nej, man kanske kan bli lite trött i ögonen. Men det är ju inget farligt. Nej. Och så säger han att man får självlysande ögon om man dricker kaffe som gjort en mikrovågsugn. Stämmer det då? Nej, det stämmer inte. Men det finns ju många som är rädda för förändringar. Och är man till exempel van att koka kaffe på spisen så kanske att man inte vill värma vatten i en mikrovågsugn. Precis så fånig är Gösta. Nej, men det är ju inte bara fånigt att vara så. Gösta har ju rätt i att allting ska gå så fort nu för tiden att man inte hinner tänka efter. Ibland så kan det ju faktiskt vara bra att sitta på en stol och göra ingenting. För en gång så gjorde jag det och då kom jag på att jag skulle klä ut mig till sångerska och mima. Och när jag gjorde det så kom jag på att jag var jättebra på att mima. Och det hade jag ju aldrig kommit på ifall jag inte hade suttit på en stol. Nu ser du vad bra att det är att bara sitta och fundera ibland. Precis. Jo, tycker du att Gösta har rätt i att man inte ska sitta så mycket framför datorn? Lite rätt har han nog i det. Men jag tror att Gösta behöver lära sig att det inte är så farligt med datorer. Och du behöver lära dig att det finns många andra saker att göra förutom att titta på tv och spela spel. Vadå? Det är precis det du ska tänka ut. Mitt recept till dig, Doris, det är 2 tv- och datafria dagar. Och till Gösta är receptet 2 hela dagar framför datorn. Lycka till nu, Doris. Hej då. Hej då. Gösta, vet du vad? Sen är helva jag är med. سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا جميل Bina är 6 år och hon ser ut så här. Det här är Binas mamma, Maria. Bina tycker mycket om sin mamma och mamma tycker mycket om henne. Söndagar med Bina. Bina och hennes mamma hade länge velat resa till ett varmt land. Den här söndagen blev det en speciell resa. Jag skulle nog vilja bo där. Jag skulle vilja bo som man ser ut över havet. Så på morgonen när man går ut så tittar man bara ut över blått hav. Titta vad läskigt. Kolla. Det skulle vara skönt att åka på båten. Det skulle vara stor här och se. Utöver hela havet. Åh, vad läckert. Titta. Jag tycker nästan bara hör musiken. Mamma, när kan vi åka dit? Bina förstod att det skulle dröja länge innan de kunde åka. Mamma hade helt enkelt inte råd. Vänta, jag hade en idé. Är det inte lite hett nu, va? Jo. Väldigt tätt. Ska vi ta ett bad? Ja! Ja! Tyckte att det kändes precis som om de var i ett varmt land.
Smakade din räka gott? Ja. Såg du några bläckfiskar i havet då? När du simmar? En. En bara? Jag såg en delfin. Oj. Bina och hennes mamma bestämde sig för att lägga sig tidigt. Och eftersom det bara fanns en dubbelsäng på hotellrummet fick de båda sova i den. Åh, vilken kväll. Hör du sissorna? Är det inte lite hett här inne? Jo. Och efter en sån här lång semesterdag somnar de båda väldigt fort. Sov gott. Hej! Titta på de här fina hundarna. De bor här med Ryan, Jessica, Lee och deras föräldrar. Zooma in. Hej Jessica. Jessica har två hundar. Den vänstra heter Cindy och den andra är Omar. De är verkligen klyftiga. Titta! Omar har förbundna ögon. Han får lukta på den röda leksaken. Inte titta när Lee gör med leksaken. Quit crying. När Lee kommer tillbaka ska Omar leta rätt på den. Omar använder sitt luktsinne och sina ögon. Men nu gissar han bara. Där är den inte, Omar. Han nosar nu för att försöka känna igen leksaken på lukten. Nu kommer han närmare. Det bränns. Han har hittat den. Bra gjort, Omar. Nu är det Cindys tur. Ryan gömmer en leksak i trädet. Katter brukar klättra i träd, men inte hundar. Hon är uppe. Hon har leksaken. Och nu kommer hon ner. Frys bilden. Backa och spela upp det igen. Duktig, Cindy. Mera klättring. Aldrig har jag sett en hund på en klätterställning förut. Det här är priser som Omar har vunnit. Förra året var han områdets bästa polishund. Aha! Omar och Cindy är polishundar. Och nu ska Omar åka till träningsbanan med Dean. Titta, han har en egen bur längst bak i polisbilen. In i buren, Omar. Nu åker de. Kommer Omar göra som han blir tillsagd? Hittills går det bra. Duktig pojke, Omar. Och han kommer. Imponerande. Din verkar också nöjd. Stand. Good boy, sit. Skickligt. Och nu ska vi till ängen och göra ett prov till. Down. Good boy. Omar får inte titta. Barnen ska gömma väskan för honom. Zooma in. Det var ett bra gömställe. Kommer Omar hitta den?
Han närmar sig. Han kommer närmare. Ännu närmare. Han har hittat den! Släpp väskan, Omar. Fin hund. Hej då! Vi ses! Vem är det? Det är Digger. Vem är det? Det är världens bästa grävare. Han tar över när jag har skadat benet eller om vädret är för dåligt. Han gräver nästan lika snabbt som jag. Men hur kan han veta vad han ska göra? Han har ju ingen hjärna. Jag styr honom härifrån. Med musen. Det är jag som bestämmer när han ska böja sig ner och ta ett spadtag och åt vilket håll han ska kasta jorden. Jaha, det är fantastiskt att du kommit på det här själv. Ja, jag har uppfunnit kan man säga. Jag gick ut på nätet, förstår du va? Och där hittade jag en sajt. United Diggers of Philadelphia. Och där var det en grävlingsingenjör som hade uppfunnit en robot. Så jag mailade till honom. Han mailade tillbaks en liten ritning och sen kunde jag bygga Digger. Jag är inte riktigt klar här. Jag håller på med min hemsida. Gösta Grävlings grävlåda. Ja, där kan man läsa om det senaste inom grävtekniken. Ja, och ut och chattar lite nu. Vi sa att du skulle sitta här i två dagar skulle du sitta framför datorn. Mm. Nu har du suttit här i två veckor, Gösta. Mm. Man kan få fyrkantiga ögon om man sitter för mycket framför datorn. Äsch. Men, vet du vad, Gösta? Jag köpte en present till oss. Mm-hmm. En ägglocka. Jaha, jag är inte så sugen på ägg nu. Du. Nej, men det spelar ingen roll, för man ska inte äta äggen här. Utan man ställer in den här lilla klockan på till exempel 50 minuter, så. Och sen när det har gått 50 minuter, då ringer äggklockan. Mm-hmm. Ja, ja. Ja, och då måste man göra något annat än att sitta framför datorn, förstår du? Mm. Gösta, solen skiner ute. Nu går vi ut och gör något annat och gräver eller något. Sluta, jag har ju min datorstyrda digger har jag sagt. Alltså förr i tiden då åt vi rötter och vi använde våra kroppar och grävde. Och då blev kropparna glada, Gösta. Mm. Och vet du vad som kan hända om man sitter för mycket framför datorn? Mm. Man kan få musarm. Mm. Musarm? Vad är det? Hela handen krymper och blir en liten musarm med hår och klor och allting. Är det sant? Ja, bergsäkert alltså. Varje gång jag ljugit.
Hur tycker du ser det ut nu? Är det bättre? Vadå? Musarmen. Ja, det är lite bättre, men du måste gräva mycket mer, Gösta. Ja, kör till. Digger!